Själv med Nahid Besara, hur gick det där på slut? Såg lite otäckt ut. Hur menar du? Nej, du fick en smäll där alldeles i slutet. Jag fick ryggskott, tror jag. Ja, okej. Det blir någonting för naprapaterna att ta tag i imorgon då. Ja, faktiskt. Det är dags att jobba. Men vilken match du gör. Jag tycker nog att du var kanske matchens bästa spelare här idag i Örebro. Du såg ut att trivas från början här. Ja, det är fantastiska fotbollsspelare att spela med. De är riktigt bra, skickliga, får bra bollar på bra lägen. Så det är bara att köra. Vi kikar på den här hyfsade passningen till Nordin Gerčić. Han skrek sönder. Alltså. Jag trodde han var helt rädd. Så satt han dit. Alltså. Det är det enda som betyder något. Ja, det är bra att du skickar bollen till Nordin. Han är ju ganska viktig för Örebro också att få igång. Jo, han är riktigt duktig. Det är otroligt skönt att få spela med en sån spelare. Och sen det här då? När du skarvar in bollen perfekt där med vänstern också. Det är någonting vi har tränat på. Det gäller att komma där som tia, som anfallare. Och Broberg vet vart man ska vara. Han vet inte just vem det är, men han vet att någon ska vara där. Så han lägger den perfekt. Och så var ju då segermålet också när Mike Sema kom in och tryckte dit bollen också. Det var ganska skönt i det här läget för er del, va? Ja, det är skönt att han börjar på bänken, kommer in och gör riktigt bra. Det är... Alla som kom in gjorde någonting bra och alla som spelade gjorde det bra, så det är skönt att vinna. Hur har den här första tiden varit för din del i Örebro? Du gör ju din första match från start nu i Allsvenskan. Ja, jag har kommit till ett bra lag. Det är ett lag som spelar som jag vill spela. Och det känns bra för mig. Och Axén har tagit hand om mig och pratat mycket med mig och fått in mig i laget. Och grabbarna är också riktigt bra och hjälpt mig att komma in i laget. Och det är inte så svårt att spela med det här laget. Det är så pass skickliga och bra fotbollsspelare. Du lämnade ju svensk fotboll i sommaren 2015 och skrev på för ett turkiskt lag. Hur var tiden i Turkiet egentligen, tycker du? Första 6 månader var bra, andra 6 inte bra. Jag tar lärdom av allt. Antingen man lär sig eller så man lär sig att ta sig vidare. Och det gjorde mig stark som person och stärkte min karaktär och allt och personligt. Och jag vet att jag klarar av motgångar och det har jag visat idag. Sen när du kom tillbaka då, så hade du säkert anbud från fler klubbar. Vad var det som gjorde att du valde då att gå till Örebro? Örebro är en anrik förening och jag vet vilken sorts fotbollsspelare. Axén ringde mig och pratade med mig och jag träffade honom. Och när jag träffade honom så var det bara klicka. Det sprackla till och då var det bara signa. Och nu då fick du spräcka nollan där, målnollan också. Vad förväntar du av avslutningen här på säsongen? Det är 10 matcher kvar. 10 vinster, det är det jag går för. Okay. Ja, Örebro brukar ju vara höstens lag, men var det de 2 senaste åren. Du får väl hjälpa till och se att det blir så. Nej, igen då. Exakt, jag ska göra mitt bästa. Ja, det är bra. Tack för idag, bra match. Tack själv, tack. Tack.